han hade festat så mycket. Vi är i ingen finns på taget. Party! Hejsan! Hej! Hallå? Vi hade tänkt att berätta om Helsingborg för dig. Ja. Det ligger i Skåne. Ja. Och det är väldigt nära Danmark. Men där... Bara vi tar upp båten. Typ 20 minuter va? Ja, sådär sånt. Jättefort. Och sen så flaggar röd och gul. Och det bästa skulle definitivt